Tackar. Ja, de flesta här församlingen känner ju säkert till det här ärendet om ICORN, som är ett internationellt nätverk då för förföljda författare och journalister och så vidare. Ett försvar för det fria ordet då. I Jönköpingsposten kunde vi ändå läsa om att ännu en kommun har anslutit sig till det här nätverket, och det är Skellefteå, som tydligen inte har så stora problem med juridiken som det är i denna kommun. När vi behandlade den här frågan senast, har den varit uppe på gånger, så lovade ju Anna Mårtensson att driva den här på landstingsnivå. Och vi diskuterade ju det här i januari senast. Och jag tänkte, nu närmar oss slutet på detta år, och då är det väl dags att kolla vad som har hänt på den här fronten. Och det är alltså den fråga jag ställer till Anna här och nu. Och varsågod, Anna Mårtensson. Tack så mycket, Jerry. Jo, ni motionerade ju om detta i januari, och då blev ju inte er motion bifallen, den blev ju bara besvarad. Därför att våra jurister inte ansåg att det var helt klart att en anslutning var juridiskt möjlig. Glädjande nog så kom det i augusti en handbok från Kulturrådet för fristäder i Sverige. Och i den så står det så här, att eftersom fristadsprogrammet inte blivit utsatt för rättslig prövning kan man egentligen inte bestämt säga hur programmet förhåller sig till kommunallagen. Att flera städer ingår i nätverket och att närmare 20 författare har omfattats kan kanske peka på att det kan anses relatera väl till den kommunala kompetensen. Det vill säga att Kulturrådet är inte särskilt mycket säkrare än Jönköpings kommun. Men jag har hållit vad jag har lovat, Jerry. Jag har haft en dialog med landstingets kulturchef. Landstinget kommer att bli medlem i ICORN senast i februari. Deras kulturchef kommer träffa våra kulturchef i nästa vecka för att diskutera ett samarbete om fristadsförfattare. Och jag hoppas att vi ska kunna hitta en bra lösning som gynnar både kulturen och demokratin i Jönköping. Däremot så menar jag att er motion inte längre är aktuell då, eftersom det för det här samarbetet inte krävs att vi som kommun blir medlem i ICORN. Det räcker med att landstinget blir det. Så har vi sparat lite pengar.